Idag är det en ny spännande dag i vloggvärlden. Det är naturligtvis så att det är sol, 7 grader och blå himmel. Och det älskar vi. Vi älskar sol, blå himmel. Inte 7 grader kanske, men sol och blå himmel älskar vi i alla fall. Idag händer det en del. I alla fall om 25 minuter, för då ska jag på anställningsintervju. På... ja, skitsamma. Det märker ni snart. Det är någonting som kom upp här och dag. Det var en på, som jag känner, som jobbar med detta. Och han sa att de behövde folk. Så då tänkte jag att efter att ha varit ledig eller arbetslös i typ 1,5 år, så kanske det är dags att börja jobba igen. Jag hade planerat att gå in på en annan karriär än lastbil, men det verkar inte som det finns någon öppning för mig i den karriären. Så att då får det bli tillbaka till lite lastbil. Inte så som jag har kört innan, men lite. Så även om ni inte får följa med in på själva intervjun, så häng med ändå. En liten gyllene regel som ni säkert känner till innan är ju naturligtvis att man får ju absolut under inga förutsättningar komma för sent till en intervju. Då är du körd redan innan ens innan. Jag gjorde en gång när jag kom till Göteborg. Jag skulle till Göteborg på en intervju på lastbilsjobb. Så hittade jag inte stället. Så jag kom en halvtimme för sent. Och det jobbet var ju kört för min del. Men jag hade intervjuerna ändå. Som en slags träning, kan man säga. Men det är några år sedan. Men vi får nog först göra lite, ett litet inköp här på... ja, en bensin. Det är så kladdiga burkarna ju. Aldrig sett såna kladdiga burkar innan. Vill inte ha en kladdig jäkla Red Bull burk. Men de gula tycker jag är godast, gula Red Bull. I alla fall när det är riktigt varmt att ta en gul Red Bull med mycket is i. Det är gott. En kvart på mig. Kan jag sitta här 5 minuter till. Häng med. Ja, det gick ju fort. 13 minuter. Så vi kom överens om att jag ska åka med 2 dagar eller någonting och känna på det. Köra sopor är väl ett ganska tungt jobb med typ 400 stopp eller någonting, eller vad han pratade om dagen. Men det är som... ja. Så vi ser nästa vecka. Jag ska se om man kan åka med 2 dagar. Får jag ta... ja, vi får se vilka dagar det blir. Nu kan vi käka lunch. Så häng med. Skräpet. Då åker vi hem till mamma lite. Hälsa på. Det är konstigt med skattemyndigheten, för att jag fick ju återkrav på mina föräldrapenning. Och då kan jag också samtidigt begära att jag får tillbaka på skatten på det jag ska betala tillbaka då, liksom. För att då blir min årsinkomst lägre. Men Försäkringskassan och Skattemyndigheten, de kan samköra sina register om du ska betala pengar. Men om du ska ha pengar av dem,
Nej, då går det inte att samköra. Då måste du skicka in massa papper och skit. Och ett papper för varje år. Det är för min föräldrapenning, så var det ju typ en dag där, två dagar där. Så det är kanske 3 år någonting då. Så, men jag får göra det. Jag är på väg hem igen faktiskt. Det var bra för idag. Jag har besökt Billis också och inhandlat livet som var nödvändigt. Det svarta guldet, ni vet. Pepsi Max. Fick vi fylla på vårt lager lite. Så nu åker vi hem. Häng med och stanna kvar. Och flytta er inte från flytta. Vi åker ner och bada, Jonis. Är du sugen på det? Ska vi åka ner till stranden och ligga på stranden och bada? Nej, men det är lite kallt. Det är nog kallt i vattnet, Jonis. Men jag kan inte gå ut utan jacka. Kan du inte bada utan jacka? Jag kan inte bada utan. Du får ha badbyxor på dig. Jag kan inte simma under vatten. Nej, du kan inte simma under vatten, jag vet det. Men det är lite för kallt här, vi får vänta, eller hur? Nej, jag välter vattnet, ja. Tur att köpa lite blommor till trädgården faktiskt. Det kan vara intressant att se vad vi kan hitta på. Så vi kör. Jag och frugan själv här på lite egen tid. Häng med! Med min sorts växter. Om inte behöver någon omtanke eller kärlek eller ens knappt vatten faktiskt. Utan behöver bara stå. Perfekt. En Hendrix gårdsbutik här ute. Var det självbetjäning? Jaha. Snälla. Jaha. Den här kostar bara 15. Vad är det för? Såna. Ja, sint. De kostar 2. Det kvar alltså. Och de där det betyder små påskliljor. Aha. Kan du inte skriva istället små påskliljor? Man vet vad det är för något. Istället för att skriva... Ja, sinter. 3 stycken för 10 kronor. Jag har ju ingen trädgårdsgubbe med. Kul de här snygga. Nej, jag vet. Det där var inte så där görspännande precis. Och det är... Jag ber om ursäkt. Men det var det som vi gjorde nu. Så jag tänkte att ta med kameran och testa den här Sony A6000 och se om det blir någon bra vlogga med denna. För den är lite mindre än min Canon 70D som är lite tung att bära sådär. Men vi säger tack för idag. Vi syns i nästa program. Nästa avsnitt av det här livet på Rivieran tänkte jag säga. Men livet som leker varje dag och vi har jättekul. Nej. Tack och hej leverpastej och varje sekund är chans att ändra allt. Och häng med och glöm inte prenumerera. Viktigt, viktigt. För mig i alla fall. Gratis. För all denna härliga underhållning. Ja. Kanske inte någon underhållning idag direkt, men nästa gång. Tjening, badring!